I dagboken med kyrkoåret så finns det lite grann beskrivet om blott en dag, att det förmedlar en tidlös tröst. Lina Sandells psalm Blott en dag hör än idag till en av våra mest älskade psalmer. Hennes unika förmåga att förmedla hopp och tröst har gjort den till en oerhört populär begravningspsalm. Men den har också betytt mycket för oss stressade nutidsmänniskor. Att livet inte alltid blir som man har tänkt sig är något som de flesta av oss har upplevt. Inte heller Lina Sandell gick genom livet utan prövningar. Som 11-åring drabbades hon av tyfus och blev sängliggande i mer än ett år. Även om hon mirakulöst tillfrisknade i november 1844 präglades hennes barndom och fortsatta liv av vacklande hälsa. Som 26-åring miste hon sin älskade pappa i en tragisk drunkningsolycka i Vättern. Och knappt 2 år senare dog hennes mamma. När hon några år senare skrev dikten Blott en dag hade hon personligen fått uppleva hur hårt livet kan drabbas. Trots att det inte finns i texten
så ger, finns det en innebörd om hopp i den här salmen, förtröstan och tillit. Per Harling skriver just kring att det här ska vara en kommentar som Lina Sandell skildrade i kalendern Korsblomman 1866. Berättelsen handlar om ett urgammalt väggur som plötsligt stannar. Det visar sig att pendeln strejkar och den orkar helt enkelt inte pendla mer. Pendeln har kommit underfund med att den under ett dygn måste pendla 86 400 gånger, vilket blev för tröttsamt. I berättelsen får vi sedan del av resonemanget mellan urtavlan och pendeln, där urtavlan uppmanar pendeln att ta ett varv åt gången istället för att i förväg stressa upp sig över de miljoner pendelsvängningar som den ska göra. Fastän du i ett ögonblick kan tänka dig de miljoner varv som du har gått fram och tillbaka, fordras lika väl endast ett varv i sänder av dig. Och hur ofta du än har gått samma väg fram och åter, ska du dock alltid ha ett ögonblick för varje gång. Lina Sandell kommenterar den sedvanliga berättelsen så här: det är dåraktigt att tillägga det närvarande ögonblicket i tillkommande tyngden. Vi får inte mer än en dag, en timme i sänder att genomgå, och för varje ny dag, ny nåd, ny kraft och ny hjälp. Vi ber vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och så ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giver oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.